till en ny vloggis. Jag har tagit en liten fika med mig själv. Jag var lite, hade lite tid över. Hade, eller har varit på ett möte i stan här nu. Och på väg hem. Det är onsdag. Yes, yes. Och alla killar är hemma och även en röd dag imorgon. Så de är lediga imorgon och på fredag. Långledigt. Riktigt, riktigt skönt för dem. Jag tror även Marcus har tagit semester på fredag faktiskt. Så att han är också långledig när han väl slutar här idag. Vad händer annars? Gabriel ska på Fast X-premiären ikväll. Fast and Furious 10 då, så kallat ju. Ja. Lite kul. Med en vän. Liam har prack, vet jag. Ja, lite så. Men vi kör igång vloggen här nu, så får ni hänga med oss. Home sweet home. Här har vi en till som är hemma. Nu kommer han ju bli skrämd. För jag kommer in här. Ja, han blev inte så skrämd. Tur. Ja. Nej, du Lide. Du måste ju berätta för våra kära följare. Jag har fått sommarjobb. Yay! Skärfällsvevs. Ja, det har Marcus, eller hur? Yep. Så han ska förhoppningsvis vara där i 4 veckor. Oh, yeah. Och tjäna massa cash. Massa bara. Så frågar man, vad ska du köpa då? Kläder. Yep. Kläder. Det ska han. Ja, inte bara. Nej. Nej. Han spelar FIFA. MFF mot... Ja, jag bygger om MFF. Du bygger om MFF? Ja. Okej, är de inte bra som de är? Jo, de har vunnit 8 raka, va? Jag vet, de är bäst i Sverige. Ja, absolut. Det är inte så konstigt, det är Malmö. Så. Ja. Ja, det går mindre bra på HF, va? Ja, de ligger typ näst sist i Superettan. Lite pinigt. Ja. Lite. Men du, vi kanske ska göra någonting åt detta. Ja. Du börjar bli man av dig också. Ja, jävlar. Snart har du mer än Marcus. Exakt. Marcus kom hem här nu, nyligen. Så kom han och så visade han denna så. Tänkte jag, ha? Ja, så sa han, ja, det är sådana pipes och... Så jag tänkte, vad menar han? Så vände jag den. Kolla! Bombasso 86. Det är hans kollega som har sån print. Så jävla fin. Va? Ska den stå så vid min dator? Han har även, jag ska visa er. Han har även gjort det till Marcus. Han har ställt den här vid sin data. Masterpipe 83, inte alls lika fin i färgen som min. Haha, kan det vara för att jag är tjej? Och sen har vi in på Leans rum, för här har vi här Leon har fortfarande inte sett den. Titta. Hur cool, hur snygg. Och även hjärtat var en miraf. Undrar vad? Ja, här ser jag. Här, titta. Oj, motljus. Så. Det är kartan Mirage. Som Liam fick igår av Marcus. Skitkul alltså. Jag är så glad för den. Jep. Vill du ha kaffe? Nej, tack. Då har vi vår lilla masterpipe. Han ska faktiskt ta kvalet för Godsent. De ska kvala in till någonting som heter Gamers 8. Så att han kommer antagligen sitta där. Ja, så länge Godsent spelar helt enkelt ju. Och jag har stora funderingar. Först tänkte jag så att fan, vi tar Fodora idag liksom.
Så. Men, om vi är sugna på att börja då, är vi? Mm. Men alltså, ska vi... Alltså, köpa det... Känns som man blir ruinerad. Alltså, fan, jag kan lika bra springa ner på vår lilla Coop här. Och köpa fars och göra egna. Minst lika goda. Så det är bud på att göra det istället. Vad fan. Alltså man bara borde bara kasta med pengar. Alltså så. Jag vet inte vad ni tycker. Men jag blir lite så. Fan, alltså jag egna hamburgare. Alltså det tar ingen tid. Och så pommes ju såklart. Men nej. Nej, jag tror faktiskt att det får bli så. Nu drar vi. Nu orkar vi inte. Vi har tagit this one. Nu drar vi lite. Vi adios, avidosen. Avidosen. En annan gång. Va? Vad betyder avidosen? Avidosen. Det är väl på tyska, va? Ja, avidosen. På återseende. Ja. Adios, avidosen. Spanska, tysk. Ja. Men du vet hur mamma är. Ja, definitivt. Det är väl dessa, va? Eller tycker du om de som är utan? Hela de utan. Okej, men då tar vi. Ja, men det som du är med får du ju. För du är ju liksom äran. Oj, jävlar. Jag gick ju rakt in i den. På sommar så kan man dela ut det till er. För vi är ju ändå lediga. Så det är lite fira på man. Lite fira. Och kolla om man var något trevligt. Serverat till de andra. Jag gillar att ha med tryffel i min. Och pommesen skiter jag i för att jag behöver koncentrera mig på köttet. Som ni vet. Vi äter lite på varsitt håll och så. Så är det. Det är träningar och det är gott sunt och det är vi biobesök och ja, ni vet. Ja. Så det är sånt dag idag. Men det är helt okej. Nu jävlar ska det ätas. Vi kan ju höra i sig vad nu du tycker. Det är så viktigt. Titta, i och med att man går ganska tidigt in. Oj, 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 vad nära det är. Ah, det är synd. Det är riktigt, riktigt ja. Synd. Och där går man ut och läser. Nu är det draken som håller linan vid liv lite grann. Han ligger min säng. Sicken lyx. Det går inte, det är ljus. Det ser så taskigt ut här. Inte alla föräldrar som tillåter det inte. Ja, tiden är ju, den är förbi. Han är min kille som fick han här. Så det är ju nice. Han kommer inte komma därifrån heller. Han kommer eliminera honom. Han har mört som natten med min kära lilla påg kom hem. Du är sur, säger du. Folk kanske vill se filmen så jag kommer inte spoila någonting. Nej, du behöver inte spoila den, men ja, det jag förstår att det kommer bli en elva då. Ja. Okej. Okay. Ja, men var den bra annars då, gubben? Ja. Du bara springer. Den... Jag har aldrig sett en större... Ja, men dig! Ni hör ju! Jag har aldrig sett en större cliffhanger i mitt liv. Oj, okej, okej. Är du hungrig? Har du hamburger till dig? Ja. Nice. Fick du dina älskade popcorn? Ja. Hej, Bessie. Hej. Jag köpte dricka på Willys för det kostar 30 spänn för en sån en halv liter. Ja, det är helt sjukt. En halv liter. En och en halv liter. En halv liter. Ja, en halv liter. Ja, precis. Ja. Så köpte för 15 kronor stället på Willys. Mm, då har du rätt i det, du. Mm. De bryr sig inte. De vill ju inte att man köper från någon annanstans, men... Nej, men de sa inte från heller. För... Eller de sa, egentligen ska du inte, men eftersom du köpte popcorn så kan...
Ja, så okej. Okay. Hade du tur? Nice! Räcker det med den egentligen? Nej, ta båda. Det är lika bra. Han är inte lika gott. Exiskerit, han tycker om det. Eller bara det, Gabriel. Han är så himla försiktig så det tar. Uff, då är vi två. Asch! Duktig kille. Ska du inte kissa? Perfekt. Jag kan det lukta på blommorna som Ferdinand. Jag har fått sätta ut den här. Eller ska för att den var full. Det var så himla mycket regn här om dagen. Så fylldes den. Så den stod i vatten så den får torka upp en. Men vi måste bara kolla Basse så att han springer ut. Hej gubben. Han sitter bara där under. Hej, det är mysigt. Det är mysigt. Alltså när kopplet väl är på så bryr de sig inte så jättemycket. Nej, precis. Det jobbiga är att ta på det. Det känns på handen. Ja. Nej, du får inte. Jag känner dig, Basse. Nix. God morgon, världen. Nice. Vad gör du? Vad är det? Konstigt, vi har bytt plats, då och jag. Det är det, det är konstigt. Nu ska vi mysigt och gå ut här på balkongen alltså. Så jävla glad att jag städade den och gjorde den fin. Jag ska Lide och Gabriel till sin pappa. De städade rummet här innan. Det är skönt att komma hem sen till det, eller hur? Yes. Jag ska dansa med den. Vår nya som här ska han dansa med. Den är nice. Ja, Nikto, eller vad? Skulle vi kanske kunna bjuda på? Ja, men jag vet ju kanske. Vi provhoppar här lite i svaret. De diskuterar här att Marcus imorgon ska han spela match. Och det har han inte gjort på 2 år. Alltså en ordentlig match. Alltså. En riktig match. Så att det ska ni få ta del av i nästa vlogg. Han har varit en riktig krigare. Han är grym, men jag tror inte... Ja. Men jag tror jag får krock kvar det. Det är bara att kroppen kommer att säga ifrån. Ja, det är, ja, precis. Det är ju det. Ja. Ja. Och du, alltså jag vet hur deprimerad du kommer att bli när du sätter dig i bilen sen på väg hem. Jag ska vara. Ja, och att du känner hur gammal du har blivit. Ja. Ja. Och lägga gipsvägar. Ja, förresten. Ja, som ni ser så är det lite så städ på schemat här. Städ inför helgen. Har din kära bror börjat, Ludvig? Han ligger i sängen, utan kläder. Han har kalsonger. Ja. Han mår så bra. Så... Nej, jag vet. Jag ska gå in och prata med honom. Du är en grymming, Lea. Mm. Snyggt. Ingenting. Mm. Han har match. Ingenting dagar. Ja. De gillar du? Ja. Favoritdagarna? Mm. Vad är alla favoritdagar? Tycker du det är kul att hitta på saker, Lea? Jo, men det är inte. Hej då, gubben! Bye bye!